Ja, då var det dags igen. Ja. Vi ska förenas för Amerika. Ja. Dra en vals. Kamala Opera drar en vals. Det är väl ungefär så det är. Ja. Bättre än så blir det nog. För Opera hon har så mycket fina vänner. Ja, mycket gullepluttar är det. Jättemycket röra vänner har hon. Så att det blir säkert jättebra för Harris där. Och som den här Harvey Weinstein då, som hon då är jättepolare med Opera. Han är uppe igen i rättegång nu för sina sexbrott. Han har väl inte gjort något? Han har aldrig gjort något. Han är oskyldig, men han är gammal också. Ja. Och den här... Spirituell healer? Ja, John of God. Alltså, finns det något äckligare? Det gör det nog, men man får leta. Ja, får man då göra. Men Harris är inte så dålig hon heller, för hon har också fina vänner. Hon är jättefina vänner hon också. Som Epstein till exempel. Om man lyssnar på Hillary Clinton och Kamala Harris och en New York-demokrat så får man lite olika budskap vad de tänker sig. Vi kommer att se en film. Hillary Clinton hon kräver att Trump-supportrar ska fängslas för att de har delat felaktig information. Och Kamala Harris säger att hon kommer att avsluta det fria ordet. Och den här New York-demokraten kräver att Trump-supportrar ska placeras i omskolningsläger. Det är ungefär som de gjorde med 6 januari-fångarna. De hamnar i omskolningsläger. Jag pratade med förra gången. Jajamän. Så här får ni höra dem säga själva. Boosting Trump back in 2016. But I also think there are Americans who are engaged in this kind of propaganda. And whether they should be civilly or even in some cases criminally charged is something that would be a better deterrence because and the bottom line is that you can't say that you have one rule for Facebook and you have a different rule for Twitter. The same rule has to apply, which is that there has to be a responsibility that is placed on these social media sites to understand their power. They are directly speaking to millions and millions of people without any level of oversight or regulation. And that has to stop. Even if we were to have a resounding blue wave come through, as many of us would like, putting it all back together again after we've gone through this MAGA nightmare and re-educating, basically, which that sounds like a rather... a re-education camp. I don't think we really want to call it that. I'm sure we can find another way. You know, journalists should, really try to achieve objectivity. And by that, he said, I mean, they should cover the object. Well, the object in this case is Donald Trump. His demagoguery, his danger to our country and the world, and stick with it. They were merciless about what they saw as President Biden's, problems in the debate and calling for him to... Objektiva journalister pratar de om. Ibland så är det så här, man ska vara försiktig med vad man önskar sig. För man kan få det. Ja, det kommer alltså från en kvinna som har betalt för att få rysk propaganda för att ta ner sin politiska motståndare. Och som redan nu talar om att republikanerna kommer att svänga om 2024s val. Ja. Vi kan lyssna på ett objektivt... Ja, en liten journalistikgrunka. Ja, lite objektivt om Kamala här. Ja. I, Kamala Harris, and your Democrat candidate for president because Joe Biden finally exposed his senility of the debate. Thanks, Joe. I was selected because I am the ultimate diversity hire. I'm both a woman and a person of color. So if you criticize anything I say, you're both sexist and racist. I may not know the first thing about running the country, but remember, that's a good thing if you're a deep state puppet. I had 4 years under the tutelage of the ultimate deep state puppet, a wonderful mentor, Joe Biden. Joe taught me rule number 1, carefully hide your total incompetence. I take insignificant things and I discuss them as if they're significant. And I believe that exploring the significance of the insignificant is in itself significant. Talking about the significance of the passage of time, right? The significance of the passage of time. So when you think about it, there is great significance to the passage of time, and there is such great significance to the passage of time. Another trick is trying to sound black. I pretend to celebrate Kwanzaa, and in my speeches, I always do my best Barack Obama impression. So hear me when I say,
I know Donald Trump's type. And okay, look, maybe my work addressing the root causes of the border crisis were catastrophic, but my knowledge of international politics is truly shocking. The United States shares a very important relationship, which is an alliance with the Republic of North Korea. It is an alliance that is strong and enduring. And just remember, when voting this November, it is important to see what can be unburdened by what has been. And by what has been, I mean Joe Biden. You think the country went to over the past 4 years? You ain't seen nothing yet. Jag undrar om hon kör det där i valkampanjen. Det tror jag inte. Men det finns i varje fall några journalister som har gett sig på att försöka avslöja alla hennes bluffar. Jaha. Ja, han är killen upp till vänster i bild. Ja. 20 minuter var den här filmen. Han gick igenom. Den är för lång för att köra här. Men han var bra. Ja. Men nu har till och med riktig mainstream media gått emot henne och tyckt att hon ljuger. Nämen. Jo. Ask you about her comments about the military. She said during the debate this about the U.S. military. Let's listen. As of today, there is not one member of the United States military who is in active duty in a combat zone in any war zone around the world, the first time this century. Our fact checkers found that to be false, and I have a lot of experience in that area as well. There are currently 900 U.S. military personnel in Syria, 2,500 U.S. troops in Iraq. All have been under regular threat from drones and missiles for months. We also have action in the Red Sea. We also, every single day, the Navy SEALs, Delta Forces, special operators can be part of any sort of deadly raid. So why would she make that claim? Well, I think what's important here, Martha, is that Kamala Harris, in contrast to Donald Trump, demonstrated herself to be commander-in-chief. We are in a world where there are all sorts of conflicts, and it's all the more reason we need somebody who's serious and who supports the military. And just remember, but Governor, excuse me, but she said there is not one member of the United States military who is in active duty in a combat zone. That is not true. You say she demonstrated her ability to be commander-in-chief, but did she not know about these people in Syria and Iraq? Why would she say that? Look, that was a comment. That was a comment in a debate. I think the point that she was trying to make was a broader point. And of course we have military in place all around this country. And as of today, there is not one member of the United States military who is in active duty in a combat zone in any war zone around the world, the first time this century. What? But let's understand. So where the are we right now? What the fuck are you talking about, Miss VP? Who told you this information? You need to fire that individual who gave you that false information so that you were able to say that on national television. How can you run our country if you don't know what's going on within our military and the rest of the world? Blows my mind. And most Americans are probably clapping like, oh my God, first time in history, this is great. You have no idea. No idea. Look it up, fact check it, see for yourself that we have soldiers over there right now risking their life so that you can live your life. Don't forget that. De pratar om katter. Och hundar. Nu är det värre. Ja. Eller större i alla fall. Ja. De har tagit hästar från en bondgård och de har hittat slaktade cirka en mil bort och ätna på. Så säg inte att det inte är sant, för det här är sant. Ja. Även om det är lite överdrivet ibland. Ja, så får man ju se det också faktiskt. Här är polisen som mitt i gatan står. Eller går. Eller rullar. Ja, skicka polisen på dem, det är bara så. Ja, det där vet jag inte riktigt vad jag tycker om. Nej, eller jag vet nog väldigt precis vad jag tycker om det egentligen. Men... lite läbbigt. Ja, tänk om man går amok. USA är på en längre fram på något vis i den här marschen. Ja.
Men han kanske skulle iväg och hämta någon. Kanske det. Han skulle kanske rappa in någon. P. Diddy. Det verkar vara ett riktigt stolpskott, hördu. Ja, det kan man lugnt säga. Ja. Men alltså, det var väl ett år sedan ungefär som de började arrestera honom. Och nu var han i alla fall åkt in här. Jag kommer inte ihåg riktigt. De plockar grejer ur alla hans hus här tidigt i våras. Ja. Vi lyssnar lite på vad säger på Fox om det här. Ja, och det här är Fox. Det är mainstream media. Arrested on sex trafficking and racketeering charges, and the judge denied him bail. Tonight, Primetime's getting an inside look at what Diddy's being accused of. What we learned could bring the whole music industry down and might explain how Diddy got away with it for so long. The feds say Diddy created a criminal enterprise that engaged in sex trafficking, forced labor, kidnapping, arson, bribery, and obstruction of justice. At the center of Diddy's criminal enterprise, drug-fueled sex parties, they're called freak-offs. Diddy lured women into his world and then manipulated them to participate in highly orchestrated sex acts with male prostitutes while Diddy watched and pleasured himself. Diddy gave out drugs at the freak-offs to keep victims obedient and compliant. These freak-offs could last days. Victims were given IVs to replenish fluid and then keep going. Diddy was known for throwing star-studded parties, but we don't really know who came to the freak-offs. We do know if you didn't freak off with Diddy, there were consequences. Diddy would threaten to kill your career, or worse. If you didn't do what Diddy wanted, he got violent, punching, kicking, and dragging women by their hair. Diddy had complete control over his freak-off victims. He had control of their housing money. He even tracked their location. And Diddy filmed the freak-offs, so he had the video for blackmail. Diddy's freak-offs have been going on for 15 years. That's a lot of tapes. The feds have their hands on all of them. They raided 2 of his homes earlier this year and walked out with his computers. They also seized freak-off supplies, drugs, guns, and more than 1,000 bottles of baby oil and lube. He also had 2 AR-15s stashed in his bedroom with the serial numbers scratched off. Today, Diddy pled not guilty and offered up $50 million for bail, but the judge denied him. Diddy's staying in jail. The judge said he's concerned about Diddy's substance abuse and anger issues and said he was a flight risk. Diddy's lawyer says he's going to fight. Diddy had a lot of pull in Hollywood and Washington. Remember, Diddy was a Democrat community organizer for years, running the Vote or Die movement. Diddy's freak-offs were an open secret for insiders. Everybody knew about him. Nobody tried to stop him. This is a lot bigger than Diddy. You can't get away with 15 years of freak-offs without a little help. Did other music moguls get in on Diddy's action? Diddy's the one taking the hit, but this is just the tip of the iceberg. If Diddy flips, he could take the whole music industry down with him. Ja, han har också mycket fina vänner. Ja, fast egentligen så är det typ samma gäng alltihopa. Ja. Ja, det är liksom Obama och Harvey Weinstein och så vidare och så vidare. Det är samma folk hela tiden. Och Hillary är med där. Trump är med där. Han är också med där. Och ner till höger har vi våran vän. Och vad heter han? Robert De Niro. Ja, jajamensan. I klänning. Ja. Peruk, vad är det? Ja. Ja, och med så har vi den här Ashton Kutcher. Han var BFF med honom, sägs det. Han fick honom springa New York Marathon. Jag tror han springer än. Ja, ungefär. Och sen har vi han Branson. Branson, vad heter han? Ja, han som har nu också nere vid Epstein där. Det är samma klipp som liksom valsar runt hela tiden. Och sen så sägs det nu att Kim Kardashian där, att det kommer att bli en hel del och kommer att... Ja, det ska vara inspelade filmer och lite... Ja, att hon kommer att nysta upp en hel del också om det här. Ja, det är spännande tider. Och sen Kamala som tackar honom för att han hade... Ja, vad hade de? Valvakare, vad sjutton hade de? Ja, det här är ju 2020. Ja. Vissa saker åldras kanske inte så väl. Han hade ordnat en town hall för valet år 2020. Ja, du. Shit happens. Ja. Taylor Swift. Nu har ju varit mycket uppe i det. Ja, att hon har ju nog sagt att de ska rösta på Kamala nu. Att folk ska göra det. Då förlorade hon massor med... Hur kan hon förlora massa röster när hon ligger jämnt med Trump hela tiden?
Nej, det är inte hon som förlorar röster. Nej, hon förlorade en massa följare på Instagram. Men jag Taylor tänker Swift. ändå så här, hur kan det vara så eftersom Kamala och Trump ligger så lika? Nej, det vet jag inte. Men jag undrar när det kommer ut där med P. Diddy och visar sig att Taylor Swift har varit buddy med honom också. Kan det vara som att förlora ännu mer följare på Instagram då? Jag tror att alla de där raserna kommer att tappa väldigt mycket följare. Ja. Vad hade vi här då? Vi hade en liten Q-post. De säger att Maxwell inte var en tillräckligt stort namn för att trigga igång att folk skulle vakna upp. Så är det väl de som funderar på om en som leder till en annan som leder till en annan som leder till... Och det såg vi ju. Det leder ju till både den ena och den sjunde. Är det dags nu att börja nysta ordentligt, man tror? Ja, tack. Lyssna på den här åklagaren här också. Today I'm announcing the unsealing of a 3-count indictment, charging Sean Combs with racketeering conspiracy, sex trafficking, interstate transportation for prostitution. The indictment alleges that between at least 2008 and the present, Combs abused, threatened, and coerced victims to fulfill his sexual desires, protect his reputation, and conceal his conduct. As alleged in the indictment, to carry out this conduct, Sean Combs led and participated in a racketeering conspiracy that used the business empire he controlled to carry out criminal activity, including sex trafficking, forced labor, kidnapping, arson, bribery, and the obstruction of justice. Let me say a little bit more about the charges. The indictment alleges that Combs abused and exploited women and other people for years, and in a variety of ways. As alleged, Combs used force, threats of force, and coercion to cause victims to engage in extended sexual performances with male commercial sex workers, some of whom he transported or caused to be transported over state lines. Combs allegedly planned and controlled the sex performances, which he called freak-offs, and he often electronically recorded them. The freak-offs sometimes lasted days at a time, involved multiple commercial sex workers, and often involved a variety of narcotics, such as ketamine, ecstasy, and GHB, which Combs distributed to the victims to keep them obedient and compliant. As alleged, when Combs didn't get his way, he was violent, and he subjected victims to physical, emotional, and verbal abuse so that they would participate in the freak-offs, and that Combs hit, kicked, threw objects at, and dragged victims, at times by their hair. On one occasion in March of 2016, that conduct was captured on video and later reported in the media. Specifically, Combs kicked, dragged, and threw a vase at a victim in a Los Angeles hotel when the victim was attempting to flee. Ja du. Det är mycket med det där. Han hade en man också. Ja. P. Diddy. Vad ska man kalla? Han kallar honom för hans riktiga namn där, så det tog ett tag innan jag fattade vad han pratade om. Ja, en säkerhetsvakt. Ja, The Man. Ja, The Man. Som var The Man åt Michael Jackson. När Michael Jackson dog. Han sägs väl att det var en av de sista, eller om han hittade honom. Han var 2 på platsen när han dog. Ja, den här personen i varje fall som ni ser där ovanför Ian Carroll. Han köpte en massa mark åt sin son när hans son fyllde 14 eller 13. 12. Alltså var det bara 12? Ja. En massa mark på gränsen nere vid Mexiko. Ja, för han ville att hans son skulle ha klart för sig vad värdefullt det är att ha egen mark. Ja. Och det får man ju fullt klart för sig man får det när man är 12. Ja. Ja. Alltså det är helt sjukt. Man kan sträcka ut handen och nå muren mellan Mexiko. Ja. Alltså, man kan sträcka ut handen och nå en hel del barn och annat också. Ja. Skulle man väl kunna säga. Och det var en sån här, vad kallar de? Ja, sån här säkerhetspolis som har jobbat där nere vid gränsen. Och han sa det, där nere är man bara om man vill vara där ihop med knarkarna och traffickingfolket. Punkt. Jag lägger hela den här filmen på vår telegramkanal sen, för det var lite för lång att ha med här. Men det var intressant. Ja. Rolig rubrik, eller hur man ska säga. De gillar verkligen pizza. De har gått igenom hans sopor och hittat en massa glidmedelsburkar. Ja, det fanns ju så här direkt till halva Ukraina. Ja, ungefär. Okej. Från den ena galningen till den andra.
Ligga i buskarna i 12 timmar gjorde han, den där snubben. Just nu har jag glömt vad han heter, men vi kommer nog på det. Han som ville skjuta Trump i varje fall på golfbanan. Och det här är lite lustigt, för det var ju alltså inte bestämt att han skulle spela någon golf förrän timmen innan han åkte ut. Jättemärkligt är det. Och säkerhetstjänsten visste ju att det var lite lucka där. Så ja, det här luktar lite det här också. Ja, det gör det verkligen. Och Dmitri Medvedev, han säger det att det här är Ryan Roth heter han, ja. Den tilltänkta skytten. Att det har med Ukraina-kopplingar. Jaha. Ja, säger han, ja. In Ukraine, trying to join the fight against Russia. He was even interviewed by the New York Times last year. That reporter today, writing this, quote, Mr. Routh, a former construction worker from Greensboro, North Carolina, said he never fought in Ukraine himself. He was too old and he had no military experience. But like many foreign volunteers who showed up at Ukraine's border in the war's early months, he was eager to cast aside his former life for something far more exciting and make a name for himself. By the time I got off the phone with Mr. Routh some minutes later, it was clear that he was in way over his head. Like many of the volunteers I interviewed, he fell off the map again until Sunday. A representative of the Ukrainian military confirmed to CNN this morning that Routh was never a part of their Foreign Legion. Here's Routh speaking with AFP in Kyiv. This was back in April of 2022. Putin is a terrorist, and he needs to be ended. So we need everybody from around the globe to stop what they're doing and come here now and support the Ukrainians to end this war. Allt ligger ju väldigt nära i Amerika. Ja. Så det är 5 minuter vart du än ska. Ja. Så om han nu bestämde sig en timma innan att han skulle gå och golfa. Hur fan han MSNBC komma dit? Jag vet inte. Och då brukar inte direkt vara där och filma honom när han spelar golf heller. Mycket underligt. Vi kollar vad Tucker har att säga om det hela. Guy who is now in custody for attempted murder against the Republican nominee, the former U.S. President, Donald Trump. That guy has been interviewed countless times by every big media outlet in the United States. He's got, a criminal record the length of your arm, 20 charges, including possession of weapons of mass destruction. The New York Times didn't bother learn any of that before they held him up as a freedom fighter in Ukraine, where he was living. And then the piece describes the contact he's had with members of Congress and their staffs and other U.S. government agencies. And you're like, wait a second, that's the same guy who brought a rifle with a scope to a golf course in South Florida to murder Donald Trump, and he's had all these contacts with U.S. government agencies? Like, I don't know what that's about, but I think it's time to find out. No? Yes! Och inte nog med det. Nej, det var en vovve som hittade bomber i en bil utanför ett av hans rally som han skulle hålla häromdagen också. Ja, duktiga hundar är det i varje fall. Det är det verkligen. Jag tror det är mycket sånt här har varit eller är. Nu kan vi lyssna på kocken här också, eller lyssna om en kock. Och nu pratar vi svenska och inte engelska. Does anyone know who this guy is? Jose Andres, World Central Kitchen, was nominated by Democrats for a Nobel Peace Prize. Look, he is obviously very well known. It's pictured with Biden for those that are listening. Oatmeal Brain knows him. He even gave him a double-armed handshake. And then the president even tapped him to lead the President's Council on Sports, Fitness, and Nutrition. This guy must be really important. Oh, I mean, of course, he's friends with Harrison Walls, too. Why wouldn't he be? I mean, looks like he's a celebrity chef to the Democrats. But wait, he's also friends with this guy. He's friends with Zelensky, the chef. Huh. Weird. And there he is. Hold on a second. He's friends with him too? He's friends with the guy that tried to assassinate President Trump on the golf course. Wow. What is this guy doing hanging out with this guy in Ukraine? Men gode tid, var hittar du allt? Ja, på X vanligtvis. Nej, den där hittar jag faktiskt inte på X. Men... De ville ha han nominerad för fredspris och så ville de ha han som fitnessexpert. Ja. Och så kände han alla. Alla känner alla. Alla känner alla. Jag har inte en aning om vem han är. Aldrig sett honom förut. Jag är glad för det. Ja, men vad fan tänkte jag säga. För det är lätt att känna så.
De är ju inte kloka. Nej. Vad har du här då? Tidningsrubriker. Ja, massa omslag. Du förstår att Trump, han är ju så hemsk. Han säger ju så dumma saker så han får faktiskt skylla sig själv för att de vill mörda honom. Ja. Och det har inte ett dugg med media att göra. De har inte triggat igång någonting. Bara så du vet, ifall du trodde det. Så... Ja, som jag undrar. Som du har undrat, ja. Ja, stackarn. Det här är intressant. Om du pratar med folk om kloner och DNA-tillskruvningar och så vidare, då tittar de på en som man inte är klok. Nej. Här har Demokraterna tydligen lagt ett lagförslag Demokraterna har lagt ett lagförslag där de vill ha finansiering för mänsklig kloning och genredigering. Och där har Republikanerna blockerat ett konstigt ord. Alltså människokloning är på riktigt. Ja, det är klart det är. Men ingen har varit skyldig att berätta för oss hur avancerat och utbrett det redan är, skriver den som har skrivit det här inlägget. Va? Men om de begär statligt stöd? Ett lagförslag? Jag menar, det är ju inte på låg nivå då. Nej, det är det inte. Det är inte på låtsas i garaget. Nej. Fast det händer mycket i garagerna bort omkring också. De kanske bygger något i garagerna till exempel. Och om de bygger något i garagerna, kan det komma på himlen då? You spotted just an hour away from where I live in Tampa Bay, Florida. Well, I have something to show you, and it's going to fascinate you more than what you're seeing, because I know what that is. I know exactly what that is. And well, you're going to too if you just continue to watch this video for about another 10 seconds. Here you go. First, don't you worry yourself about that. Trust me. But second, when you type in this US patent number right there, you'll be surprised what you see. Oh, look at that. A triangular spacecraft that has a US patent number. So just make sure when you're seeing this, you are not all hysterical thinking that UFOs are coming. Because, well, we know who owns that. We know who made that. And they might try to pass it off as something else. But I can assure you, it's not a UFO coming from other distant planets from other galaxies. Trust me. Ursula! Ja, visst är hon fin? Nej. Jo, hon är jättefin. Hon tycker fortfarande att den största globala risken är disinformation och missinformation. Det har inte någonting med krig att göra, inte hungersnöd och inte annat elände och mänskligt slaveri och pedofili och så vidare och så vidare. Det är ingen fara. Den italienska EU-parlamentarikern, han hade bara på lösningen på det här. Perhaps I'm one of the most qualified members of the European Parliament to talk about social media platforms, as myself, I'm a social media influencer by profession. I believe the Digital Service Act is a positive step forward, but I want to focus more on an important aspect of it. I strongly believe the way to fight hate speech and disinformation is definitely not censorship. Instead, I will propose that we encourage the platforms to create organic fact-checking systems to inform their users about the validity of the information they receive. A good example of this is Community Notes of Twitter, which allows its users to highlight information when they believe that is factually incorrect. Now, in an era of artificial intelligence, more than ever, we need to focus on what is actually true, not by censoring, but just by letting people know the facts and freely decide. Rymdexperter säger att minimånen är förväntad att vara i position strax under 60 dagar innan den försvinner i januari 2025. Och så kommer den tillbaka 2051. Så den är här till valet då, eller? Alltså amerikanska... Han lyser upp det här. Ja. Has just secured its biggest victory in the history of its liberation struggle, and the media won't want you to know about it. At the UN General Assembly, states have voted overwhelmingly to finally put an end to Israel's illegal occupation of Palestine, and for the first time ever, there's a clear deadline. Here are the 5 main demands. 1. Evacuation of all Israelis from Gaza, West Bank and East Jerusalem, including all settlers and all military personnel, within 12 months. 2. Demolition of the apartheid wall within 12 months. 3.
States must seize all trade with Israel that entrenches the occupation, including ending all business, economic, and military relationships with the illegal settlements. 4. Requirement to pay reparations to Palestinians affected by the occupation with a new authority that will quantify the amount to pay. 5. Requirement to facilitate the return of all Palestinians displaced by the illegal occupation. The world has spoken, and the message to Israel is clear. Get out of Palestine. Your days of murdering and kidnapping Palestinians, stealing Palestinian land, and acting with impunity are over. Take the advice and start packing. The countdown to liberation starts today. Ja då har de röstat. Och Sverige har också röstat. Eller det har de inte, för de la ner sin röst. Varför är vi med i FN och ska ta beslut om vi inte tar beslut? Ja, att de inte tar beslut är väl för att de är för fega och inte tar så en ståndpunkt överhuvudtaget. Vill inte Wallenberg att de skulle rösta för Israel? Och... Nej, förmodligen inte. I Libanon då? Ja, där har det smullit lite. Personsökare som har smullit av och haft sig. Ja, jättekonstigt. Ja, det är mycket som är underligt här i världen. De pekar ut Israel då. Säger de att de är de skyldiga. Det skulle väl inte förvåna. Nej, direkt. Och de här sprängda personsökarna, så de kan vara ett krigsbrott. Ja, eller ett terrorbrott. Eller ett krigsbrott. Krigsbrott tycker jag är jättekonstigt eftersom Israel varnar att krig i Libanon är nära. Och då kan det ju inte vara ett krigsbrott. Finns inte planer i helvete. Eftersom det inte är krig. Nej. Eller var det då i varje fall. Alltså, då måste det vara ett terrorattack. Ja. Har inte TT mer koll på grejerna än så? Det är inte bara personsökarna som smäller. Nej, det är det inte. Walkie-talkie eller komradio eller vad man kallar dem. Motorcyklar och bilar och vad tydligen solpaneler också. Som har smullit i luften. Ja, förlåt jag fnissar, men alltså solpanelerna går som en dålig röd tråd. Ja. Vad säger svensk militär om att göra såna här jävla dumheter då? Inom krigets lagar att agera på det här sättet. Min uppfattning är att man om det nu stämmer som vi har sett i världsmedia fram till nu, att det var Israel som ligger bakom det här och att det är personsökare som har köpts upp av Hezbollah, så bedömer jag att det är ett legitimt sätt att agera eftersom man engagerar sin motståndare. Mer än så vill jag inte sträcka mig här. Men alltså, om det nu inte är krig, så uppmanar den här Anders till terrordåd. Ja. Vad fan håller de på med? Jag vet inte, men Moskva håller inte med i varje fall. Nej, det kan jag förstå. Fast de säger att det är terrordåd, att det är terrorattack. Det här är märket på den personsökaren. Det är ett Gold Apollo-företag tydligen heter det. Så ska vi inte köpa. Nej. Låt bli då. Det är en norrman som kopplas till de här personsökarna. Ja, de säger det här. Han är väldigt lugn och trevlig, säger arbetsgivaren. Jag antar väl fan inte vara något annat. Han är på tjänsteresa utomlands för tillfället. Kommer han hem någon gång? Ja, tveksamt. Ja. Jag var ändå i Norge som sagt. Mette-Marit sonen. Nu är han misstänkt för mordhot också. Han som misshandlar tjejer i partiet ut förut. Det är chock för Norge. Plattskalle vet jag det var i sagan om isfolket. Jag vill säga, vad heter det? Grottbjörnens folk. Jag får den känslan när jag ser honom. Ja, men det värsta av allt är kossorna. De där stackars kossorna. De är katastrofala. Ja. För de fiser. Ja, det kan de ju för fan knappt inte ens. Nej, så var det också. Ja, det här är så bedrövligt konstigt. Men skulle de manipulera maten då så att metannivåerna ska gå ner? Ja. Kan de inte ägna sig åt något vettigt istället? Nej. Jo, det gör de ju. De tar ju hand om den missinformation och disinformation. Det är vettigt. Ja, det är vettigt att de disinformerar. Ja. Ska vi kika på Polen? Ja, det är inte så roligt. Där är det inte roligt. Nej. Vad har hänt? Jag vet inte riktigt. Vad står det någonting om det? Nej, det är flood disaster, översvämningskatastrof. Ja, det kan man lugnt säga. Den värsta på 100 år. Och det kan man ju nästan se. Ja.
Det var någon som sa att det berodde på klimatutsläppen. Ja, det är kossorna nu igen. Det är kossornas fel faktiskt. Jag inte trodde någonting annat. Nej. Jag är ledsen, jag trodde någonting annat faktiskt. Vad säger påven då? Jo, han säger att han tycker verkligen om Trump eller Harris. Och vem bryr sig, tänker jag då? Han ska väl älska alla? Ja, jag trodde det. Jag gick ut på det. Han ska inte vara med och rösta i varje fall, så det spelar ingen större roll. Ja, nu har de ju rensat lite grann. Nu var det 150 000 röster de hade tagit bort i någon stat. Ja. Som vi Lavrov. Han pratar ju rätt tydligt. Ja, det är synd att man inte förstår ryska. Ja, men allvarligt. För det skulle vara lättare för dem att faktiskt få ut sitt budskap. Du vet att 50 länder kämpar mot Ryssland i en koalition med USA. Alla de här länderna, inklusive USA, de har ingen egen suveränitet. För de kontrolleras från ett centrum. Ett center man brukar säga deep state om. Så den här deep staten bryr sig inte ett dugg om USA eller några andra länder. De bryr sig inte om vem som kommer att arbeta för dem i de här länderna. Ursprungsbefolkning eller migranter. De är bara intresserade av vinst och makt över världen. De länder som inte vill underkasta sig denna överstatliga makt, de måste kämpa för sin suveränitet. Ryssland leder nu denna kamp, och det är en kamp för framtiden för inte bara Ryssland självt utan för hela civilisationen. Och jag tror han ligger nära där. Det där är en ganska bra sammanfattning får man lov att säga. Ja. Och Putin han säger att Ryssland kämpar inte mot någons värderingar som vi har fått höra att han ska lägga sig i hela tiden. Ryssland försvarar sina egna värderingar. Det skiljer mellan oss och våra motståndare. Och vad gör Sukiseki då? Ja, då stänger han av ryska medier. Ja, för det får vi inte veta. Nej, på Facebook får vi inte ha några ryska statliga medier. Absolut inte. Ifall vi trodde något annat. För vet du vad? RT, det är ju Rysslands telegrambyrå, rysk tidning, jag vet inte vad det står för exakt. De ansvarar för urholkningen av stödet till Ukraina. Det säger USAs utrikesdepartement. Okej. Ingen vet riktigt hur de har gjort det. Nej, den ryska kanalen, det är hot mot demokratin, säger de också. Vilken demokrati? Ja, det vet jag inte. Men de säger så. Tyskland börjar införa gränskontroller idag och de kan komma att helt slopa mottagandet av asylsökande. Får de göra det? Jag vet inte. Vad säger EU då? Ursula? Ja, Ursula, du får på bastning av Ursula nu. För Holland är i samma läge. Ja. De vill inte heller ta emot fler. Och de ber om att få komma ut ur det tvingande EU-avtalet. Krisläge är det. Ja, det är det. Och det här är för en del andra också. Ja. Det här är en sån här nyhetsgubbe på BBC. Ja. Pedofil, ja. Åtalad. Men han blir inte släppt igen. Ja, de måste ju sätta Facebook-tanterna i fängelse i England. Så pedofilerna får ju gå lösa. Ja, absolut. Men folk är väl lite upprörda. Lite lätt upprörda. De är lite upprörda på BBC i största allmänhet. Det är ett litet pedonester, tycker de. Ja, det har de nog inte fel i. Nej. Den där statyn är byggd av en pedo, eller skapad av, eller vad man kallar det för. Och där han brukar ha sexuellt umgänge både med sina egna barn och familjens hund. Men BBC vill ha den där. Så Jimmy Savalli är bara en topp på isberget, säger de. Ja, kan du nysta på lite grann på BBC också, tror jag. Ja, det tror jag. Det tror jag. Red Bee Media tror vi att det fortfarande hör till. Ja. Vi tror det. Ja, när vi ändå är där så kan vi titta lite på Starmer och hans fru. Ja, de fattiga krakar. Ja, det är någon Wahed Alice. Ja, donera till hans kampanj. Ja, så hon kunde köpa underkläder. Det är ju lite knepigt. Ja, hade hon inte råd med det annars? Nej, det hade hon inte råd med. Eller ja, kanske hon borde haft. De kallar det här för Wardrobe Gate. Ja, jag undrar varför en miljonär inte kan köpa egna kläder. Ja, men det kan man undra. Ja, det kan man verkligen undra. Fick hon en biljett till Taylor Swift också? Ja, man hade inte råd bra. att köpa den heller. Nej, stackars fattiga krakar. Vad sa Starmer då? Ja, han sa det att Israel har rätt att stänga av vatten och ström till Gaza. Men är inte det Wallenberg som styr det? Det vet jag. Men han är medskyldig i varje fall, den gode Starmer. First,
Holocaust will remain on the curriculum come what may. And second, even schools who do not currently have to follow the national curriculum will have to teach the Holocaust when the new curriculum comes in. So for the first time, studying the Holocaust will become a critical, vital part of every single student's identity. And not just studying it, learning from it too. And above all, acting on its lessons. Det kom lite kommentarer på det där inlägget. Ja, det var en hel del kommentarer, det är bara ett par av dem. De tycker att de kan lära ut om Holodomor också till exempel. Och så tycker de kan lära ut om bolsjevikrevolutionen och vad som hände i Tyskland efter andra världskriget. Och sen kan jag tillägga, ni kan lära ut lite grann om era fina hjälte Churchill också. Ja, det tycker vi. Holodomor, vilket ord. Ja, ukrainska. Det var en stor svältkatastrof i Ukraina 1932-1933. Det är olika uppgifter om hur många som dog. Det går från 3 till upp till 14 miljoner etniska ukrainare som ska ha dött då. När bolsjevikerna tog all mat för dem. Stal allt som var värt att skärdas. Ja, de stal allt som var värt att skärda helt enkelt. Och skapade, så det var ju alltså en man-made hungersnöd. Men den lär vi dem inte ut speciellt mycket. Nej, men det tror jag inte att de hade så mycket om i våran skola heller. Nej, och det var ju fler än under den här holocausten i varje fall. Ja, om det nu stämmer att det var på 14 miljoner, men ja. Ja då. Vad gör de i England då? Ja, de får ju inte säga saker på Facebook, så då går de ut på gatan och sjunger istället. It's fucked up and there's no one coming over to save me. Elon Musk is trying to beat with Keystone, it's crazy. All that we want is our borders closed, but all that we got is you Edwards and closed. If I speak my mind, then I am far right. I guess I better pack my bags, cause I'm fucking up over to Poland, where the streets are safe, and you're not here to lock me up in jail over a comment I put on Facebook. I guess I kinda like the way you push me away. I try and see a doctor, but my time is just wasted. I'm not being funny, but where are the kids? No women inside, just men on those ships. Stop giving them money and sort out our shit. I guess you'd rather make more friends like Jimmy and Phil over in Poland. They keep their streets safe, and you're not here to lock me up in jail over some comments I left on Facebook. I guess I kinda like the way you push me away. En lesbisk medlem av en LGBTQ styrgrupp på något vis. Ja. Hon har haft åsikter om en könsflytande tax. Hon var åtalad. Ja, typ. Men hon fick rätt. Hon fick rätt. Ja, de tyckte att hon kunde faktiskt få säga att det var lite konstigt att taxen var könsflytande och hade klänning. När han var en han. När han var han, ja. Ja. Ja, men hon fick, vad stod det? 55 000 på den ena bilden och ja, sen 63 000 pund på den andra. Ja. Hon fick mycket, hon fick 500 000 lite drygt. Ja. Kan vi få göra den någonstans här också? Jag behöver lite pengar. Ja du. Zelensky presenterar färdig segerplan. Han har en plan. För en bestående fred. Ja. Jag vet inte riktigt vad det går ut på. Det går ut på att han ska ge upp eller nej? Det tror jag. Nej, det tror jag inte. Det går ut på att han ska ha långdistansmissiler, så sa man på engelska eller svenska. För att träffa in i Ryssland. Det är nog mer det går ut på. Ja. Och så har de varit i USA och diskuterat det här, och det skulle de väl få göra, tyckte de. Repeat it again and again, because I'm sure in it. He afraid only one thing. No leaders, no countries, no nothing.
He afraid of his society, Russian people. And if Russian people are in danger, if they don't have comfortable life, if they live without energy like our people, they will understand the price of the war, and they will be not happy with it, and they will begin to influence on him, on Putin. That's why I said, make Ukraine strong, and you will see that he will sit and negotiate. Och det är frågan. De har tydligen bombat några ammunitionsdepåer i Ryssland, ganska långt in i Ryssland. Eller Ukraina själva säger att det var drönarattacker, men det är många som tror att nej, det var nog sådana här långdistansmissiler som de har använt. Eller personsökare. Ja, det kanske. Man vet aldrig. Eller så använder de bilar. Ja. Ja, bilarna kanske körde in och smällde bilarna. Ja. Fast det är ju lite synd på de här dyra bilarna. Men var det inte, fick de inte stopp på att handla på de skulle ju inte få göra det. Stora affärer. Nej, och det här är 2024 som de har köpt de här. McLaren Spider $300,000. Ja. Lamborghini Hurricane $280,000. Ja. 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 Blir de lyckliga på det sättet så, ja, jag vet inte. Men han är i varje fall inte riktigt överens med Polens ledare, Polens utrikesminister. Han är inte riktigt med på Zelenskys planer. Nej, de har gått i clinch med varandra. Nu jäklar får man nog, säga Polen. Det är bra. Det kan vara bra. Ja. Så har vi några ukrainska soldater som har kommit hem, som Ryssland har släppt från fångenskap. De kommit hem och träffat sina familjer och sina barn som de inte har sett. Och jag får väl hoppas att de träffar frugan. För det de ukrainska männen inte vet, det är att deras fruar prostituerar sig i Berlin. Det är på bordellen cirka 50% numera ukrainska kvinnor. Förlåt. Men det verkar vara så. Ja. Och så får vi väl hoppas att de får vara hemma ett tag när de väl har träffat och hittat frugan och så är det så de inte behöver åka iväg. Eller att de åtminstone hinner till Berlin och hämta henne. Ja. För i Ukraina där tar de till och med in abotarna nu. Så att... Ska han knacka dem i huvudet med kräklan? Ja, kanske. Ja. Nej, vi skrattar, det är ju hemskt. Nej, man ska inte skratta, men vad 17 ska man göra? Det är ingen idé att sitta och gråta. Nej, det blir ingen gladare av. Men Bill Gates skulle man nästan kunna gråta åt. Han försvarar det fria ordet. Han är filantrop. Ja, i vissa lägen försvarar han det fria ordet. Men inte om man säger att man inte ska ta vaccin. Då försvarar han det inte. Jaså? Nej, för vad säger det? We should have free speech, but if you're inciting violence, if you're causing people not to take vaccines, you know, where are those boundaries that even the U.S. Should, you know, have rules? And then if you have rules, you know, what is it? Is there some AI that encodes those rules? Because you have billions of activity and, you know, if you catch it a day later, the harm is done. De är inte färdiga med att ge vacciner i Gaza. Jag tycker det är så väldigt fint av dem att göra så. Jag vill ha vaccin, så. Kom gubben. FN vill se ytterligare humanitär paus för vaccin. Ja. Vad menar de? Ja, de har inte tillräckligt. De har inte tagit död med tillräckligt mycket folk i Gaza. Men är det för fan ingen normie som klarar av att läsa igenom det här? Nej. Vi måste vaccinera dem innan vi dödar dem. Talibanerna, sa du. De pausar också. De har fattat det. De var lite utsatta i de där länderna. Så att de har väl kanske sett igenom en hel del. De har väl förstått att de har blivit utarmade, kan man väl säga. Är det rimligt att en privatperson, dessutom med uttalade politiska ambitioner, har kontrollen över en så kraftfull plattform för samhällsdebatt som X? What? Ja, hon säger det. Louise Bringselius. Hon har en sån här fin utbildning. Hon är ekonomiprofessor. Hon hette Bertilsson och så tog hon det där. Ja, förmodligen. Hon tycker inte om det. Gör hon inte. Det vore mer rimligt om staten erbjuder en helt neutral plattform
ett offentligt torg där hat och hot rensas bort och där deltagarna måste verifiera sin identitet. Då undrar vi, vad är en helt neutral plattform? Ja, men det är väl om du lägger ut bara kattungar. Det kan man väl inte göra om någon som inte tycker om katter och bara tycker om hundar, då är inte det neutralt ja, för den. Om man är allergisk mot hundar, det går ju inte. Nej, man är allergisk för katter så går inte det heller. Ja, blommor är vackert. Ja, blommor kan man också vara allergisk mot. Och ja, men om jag lägger ut vad jag äter, det är ju neutralt. Det beror på det. Om du lägger ut köttbullar och någon är vegetarian så är det inte neutralt. Nej, men om jag har en grönsakstallrik då, det är neutralt. Ja, men det finns ju de som bara äter kött. Nej, det är svårt, Louise. Ja. Vem ska bestämma vad som är neutralt? Ja, och framförallt så tycker jag undrar verkligen staten kan avgöra det. Inte den vi sitter inne med för ögonblicket. Staten erbjöd en helt neutral plattform. Vilken stat tänker du på? Jag vet inte djupa staten, för den är fan ta mig inte neutral. Nej. Nej. Och det är väl den som gärna vill bestämma. Och det här skriver hon då på X som hon samtidigt klagar väldigt mycket på. Intressant. Ja. Men nu förstår så kan vi investera. Jaha. I återuppbyggnaden av Ukraina. Ja, så först saboterar vi allt vi kommer åt och sen ska vi bygga upp det. Ja. Och de ger faktiskt möjlighet för privatpersoner. Nej, men gud så att bli en del av Ukrainas återuppbyggnad i ett tidigt skede. För de väntar inte på att kriget ska ta slut, utan de börjar nu. Ja, men det är bra. Framförhållning. Aha. Det är filantroper hela högen. Det är fina grejer, vet du. Gode tid. Ja, så har vi den här Jomshof. Som man nu har lagt ut såna hemska meme. Teckningar. Ja, så han ska ju bli avstängd och jag vet inte allt vad det är. Men jag vet inte, är de så fruktansvärt hemska då? Jag menar, Express... Ja, det där skulle ju aldrig komma i tidningen eller tv. Nej, inte Expressen och inte på SVT då. Nej. För det visar de dem. Så jaha. Jag vet vem får sparken där nu då? Ja, det kan man undra faktiskt. De är bedrövliga, säger han. Du ser bedrövlig ut. Jag undrar om det är hårda dagar. Ja, nu ska regeringen minska biståndet. Jaha. De har fått en ny sån där biståndsminister. Ja, men gud, jag tycker det är rätt. Faktiskt. Så sparar han jättemycket pengar. Ja, men vad bra. Han går från 56 miljarder till 53 miljarder. Va? Ja, och det är så förstår vi. Ja. Vi håller nu med om... Ja, jag kan inte prata för jag blir så full i skratt. De bara ska ge pengar till de som verkligen är människor i nöd. Jaha, ska de börja med det nu? Ja, som den här Barbara Spectors organisation Paideia i Stockholm. Ja, de som ska gynna alla som är judar. Ja, som ska se till så vi får så mycket invandrare som möjligt i Sverige så de ska bli så de ska komma hit och ta hand om det här ungefär. Och det är judarna som ska ta hand om det för de är mitt i smeten. De kommer att stå i centrum för det. Ja. Jag har ju visat den här filmen på henne några gånger så vi gör inte det Nej, också. Det räcker med 2 gånger. Ja. Men så de ska få lite pengar. Ja, men det är ju jättebra. Ja. Det är faktiskt 3 miljoner per år i 3 år framåt så vi ska inte säga att det är 9 miljoner på en gång. Men det är lite pengar, 7 miljoner plus 2 miljoner och så vidare till judiska folket i Sverige för att det judiska livet ska stärkas. Ja, men de svenska folket i Sverige då? Jag behöver också stärkas. Ja. Nu är det faktiskt så, jag har tvungen att googla lite, men det är faktiskt så att det finns andra sådana minoritetsfolk som också får pengar. Samerna kan faktiskt söka bidrag. Om de har något projekt så kan de få lite pengar. Eftersom de är våran urbefolkning så kan de få söka lite pengar. Ja, fast det tycker jag känns mer rimligt. De är ju med och betalar skatten och så. Ja, nej, det var liksom det jag tycker det är så att få lite pengar på olika så. Men du förstår att det är framförallt väldigt viktigt att öka kunskapen om förintelsen. Och det kan jag hålla med om. Oh ja, den behöver stärkas. Ja. Sanningen behöver fram. Sanningen behöver fram, absolut. Anybody that I said this, but you know all those tropes about Jews controlling the world, or at least wanting to control the world, they're actually true. Our goal as Jewish people for the last 3,300 years since the revelation at Sinai has been to control the world. The Jews will control the world, whether they go in like it or they hate it. That's a fact.
It's written in a book that the Goyim admit that it's the book of God. So there's no argument. Jag vet inte riktigt hur övergången ska vara här. Nej, det beror på hur man ser på saker och ting. Ja. Kossor. Det blir snart inga kossor i Norrland. Nej, för de får inget betalt. Det är tufft att vara bonde i Sverige. Verkligen. Och det är sorgligt. Ja, och så ger de bort till så mycket sånt som inte ska vara. Ja. Krig och dumheter. Skämmes de med fan. Ja. Framför mer kossor. Ja. Tycker jag. Nej. Nu ja. Sen har vi en liten politiker igen, en liten Kristersson. Det är inte bara Kindberg Batra som utser sina vänner på olika poster. Det är väl bara hur högt de hängs. Nej, han har utsett en barndomsmän som heter Henrik Landerholm till nationell säkerhetsrådgivare. Tjänsten utannonserades aldrig. Nämen, skräll! Det var en lapp i receptionen. Ja, jag vet inte om det ens var det jag ska säga. Tidningen Arbetet skriver så här. I Stockholm går det att köpa en politiker. Tro vad de menar med det. Alltså den artikeln var superintressant. Jag tänkte först plocka de bästa godbitarna ur den och lägga med. Men det gick inte. För hela jäkla artikeln alltså. Det var en enda stor godbit. Ja, det var en enda stor godbit. Jag har lagt en länk till det på vår telegramkanal. Ja. Alltså den är, man blir bara, ja man vet ju att det är så här, men ändå blir man lite chockad. Det kommer in på Northvolt och det är Carl Bildt och det är lite annat i största allmänhet. Hur de är samtidigt politiker och lobbyister och tjänar en jävla massa pengar. Ja. Häng dem högt, tänker jag. Ska vi köpa en lott? Nej, jag tror inte på lotter. Jag har aldrig trott på lotter. Nej, det faktiskt, jag håller med. Kombispelens vd Jonas Lindholm får sparken. Ja, efter avslöjanden. Han har väl bara gjort som de har sagt till han. Ja, vad ska man det är väl inte hans eget privata lilla beslut? Nej, förmodligen inte. Sparka några andra, Magda till exempel. Nej, men nu var det väl du. Det hade vi Magda. Adrianas mördare jobbade på sossarnas callcenter. Ja. Sparka Magda. Ja, men alltså det är ju precis som vi börjar med Oprah och alla hennes kompisar, Kamala och alla hennes kompisar. Ja. Nu är vi svenska politiker och alla deras kompisar. Ja. Gnugga min rygg så gnuggar jag din. Ja. För vi har flera gängkriminella i bolaget bakom S-lotter. Ja. Och det är väl sossarna? Eller menar de några andra? Nej, sossalotter. Ja. Det är så jag förstår det. Förtroendet för partiet har en allvarlig skadat av det här. Wow. Skräll. Ja, vad säger man? Jag vet inte vad man säger överhuvudtaget. Och sen har vi Paasikivi. Mannen, myten, legenden som har haft alla fel sedan operationen i Ukraina inleddes. Han skulle inte få lottoraden rätt en dagen efter lottodragningen. Nej, det ligger nog något i det. Och högavlönad är han också. Ja. Låtsasproff. Ja. Och han säger ju det att Sverige är i Rysslands fokus för påverkanskampanjer. Alltså jag har inte sett dem där. Nej, och de censurerar ju rätt så saftigt på all ryssfont. Så nej, jag vet gubbe. Inte. Och sen har de sänkt skatten, förstår du. Ja, men det är inte för mig. Nej. Pensionärerna är de största förlorarna i regeringens budget. Ja, men det är himla tur att det faktiskt är rea på senior kattmat nu. Kattmat för seniorer. Ja men gud, det är stort utbud. Både manikura och foderboden har det. Vilken jävla tur får vi mat den här veckan kattmat också. Kattmat för seniorer, extrapris, jajamensan. Här är en som jag undrar om att äta kattmat. Det kan man lugnt undra, hörde du. Bella Nilsson lever ett fortsatt liv i lyx trots att hon har miljonskulder hos kronofogden. I en uppseendeväckande skandal avslöjas att hon fått ekonomiskt stöd från en företagare som bland annat har täckt hennes resor, privat konsumtion och skönhetsoperationer. Jag vet inte om de lyckades. Nej, jag är tveksam till om inte de gick ganska snett. Ja. Nu är jag elak, men alltså... Han ser lite konstigt ut. Väldigt konstigt får man väl lov att säga.
Samtidigt har hennes advokat John Tibbling tidigare varit chefsåklagare på Ekobrottsmyndigheten där han utredde misstankar om penningtvätt riktade mot henne. Enligt TV4-nyheter fann polisen Tibblings tjänstebricka i Nilssons underkläder vid en husrannsakan, vilket väckte frågor om hans kopplingar till henne. Hallå, vad fan tror ni? Trots detta är han nu hennes offentliga försvarare. Ja. Polisen har ifrågasatt den här relationen och påpekat att det kan påverka rättegångens trovärdighet. Nej. Men John Tibbling har även en ledande roll i företagets styrelse där företagaren som fört över pengar till Nilsson är involverad. Trots dessa kopplingar avfärdar både Tibbling och kronofogden att det skulle finnas någon intressekonflikt. Bullshit-konflikt. Åklagaren Anders Gustafsson menar att inga regelbrott har begåtts även om situationen är kontroversiell. Poliser som arbetat med fallet har larmat om potentiella jäv och menar att advokatsamfundet borde granska situationen närmare. Trots frågetecken kring pengaflöden och sekretess nekar Tibbling till några oegentligheter och har avböjt intervjuer. Jag tackar fan för det, han kan väl inte svara på något? Nej, förmodligen inte. Men det här är ju det svenska rättssystemet. Ja. Helt sanslöst är det. Och då kommer vi till Karlskoga. Tony Ring. Ja. Vi har en, tror jag, under uppsegling konkurs. Det är, jag tror vi räknar till 35 bostäder varav 2 är uthyrda. Och alltså det är ju miljonbygge. Han är kommunstyrelsens ordförande, va? Han är kommunstyrelsens ordförande. Han har nu hamnat i tidningen för sekretessbelagda avtal som finns mellan Alliansen och Sverigedemokraterna. Vi har alltså högerstyre i Karlskoga för ögonblicket. Eller höger. Snikstyre. Ja. Då är det så här att partiledarna i den här alliansen, inte partierna, utan personerna i alliansen har gjort ett avtal med SD. Ett hemligt avtal, ett sekretessbelagt avtal som nu har läckt ut. Ups! Så det kan gå. Ja. Alliansen ska rösta för att Sverigedemokraternas kandidat för oppositionsplatsen i KSAU, kommunstyrelsens arbetsutskott, som utses vid kommunstyrelsens sammanträde 10 januari 2023. Det har de kommit överens om, ledarna. Alliansen ska ställa sig bakom Sverigedemokraternas motion om politiska sekreterare och ha som målsättning att införa sekreterarna från 1 juni 2023. Det har de gjort ett avtal om. Vad bra. Alliansen ska arbeta för att bolagsstyrelserna får ytterligare 2 platser för att kunna erbjuda styrelseplats och därmed få insyn i bolagen. Det har de gjort ett avtal om som är hemligt och sekretessbelagt. Alliansen ska erbjuda Sverigedemokraterna möjlighet att göra inspel i budgetarbetena. Alliansen vill helst att Sverigedemokraterna presenterar egna budgetförslag. Det är hemlighet och sekretess. Alliansen lovar att säkerställa att barn- och utbildningsnämnden i Karlskoga väljer att besluta att finansiera trygghetsvärdarna för en fortsättning. Att de får en fortsättning. Och den 6:e punkten är att en politikerutbildning ska betalas för Patrik Nyström, Sverigedemokrat, hos Sveriges kommuner och regioner. Va? Sen har punkt 6 uppdaterats. Tidigare stod det att Tony Ring skulle betala utbildningen. Jag tröttnar på, han ville inte det. Nej, han var tvungen att flytta, han var tvungen att sälja huset. I avtalet ska pengarna för utbildningen komma från en ospecificerad pott enligt uppgift till Karlskoga-tidningen Kuriren. Va? Ja, det kan man lugnt säga. Va? Vi räknar till, jag tror det är 35 bostäder. Och det är av de 35 2 stycken som är uthyrda. Okej. Och då bor Tony i den ena. Och så är det någon annan i den andra. Och jag får ju den här känslan att det är någonting som inte är riktigt friskt. Det kan man gott och väl få. Ja, och jag undrar hur i helvete tänkte man? Alltså Karlskoga är ju inte en sån stad man flyttar till för det är så livat här. Nej. Hit flyttar man för det fin natur och mycket skog och den har de ju förstört. Den har de förstört för de har lagt det bygget på en av de finaste platserna i Karlskoga. Sjönära. Nej, någonstans. Men i alla fall, efteråt nu då.
så har en toppolitiker i Karlskoga slutat för hon har tappat gnistan lite. Ja. Och nu har namnet på henne trillat bort här, men visst hette hon väl Inga-Lill Andersson? Ja, jag tror det var det. Något sånt. Centerns ledare. Centern ska inte samarbeta med SD. Nej, gud nej. Det har de ju sagt rakt ut. Ja. Men hon har tydligen avgått nu då. Ja. Fast det har ingenting med det att göra. Ingenting. Nej. Ja, kära någon. Man kan undra. Mygel och båg. Hela tiden. Sen vill Vattenfall miljardsatsa på Sveriges största batteri. Vad är det här? Ja, det är ett jättebatteri, så det ska ligga mellan Storuman och Sorsele. Jag vet inte hur långt det är däremellan, men det låter som det skulle vara jättelångt. Men ska man åka upp dit och ladda, då måste man ska kunna ladda Sveriges alla elbilar 3-4 gånger om dagen. Men det är säkert skitjobbigt att åka upp dit och ladda. Hela tiden, ja. Sen så har vi ifrån maj 2021 att Svensk Exportkredit finansierar Björnberget, en av Europas största vindkraftparker på land. Det låter ju jättebra. Ja. Men sen kommer det nu i veckan här att det är problemtyngt första år för Björnberget. Det är driftstopp. Det är bladbyten. Det är oljeutsläpp. Går de på olja? Det är lite förvånande. Ja, det är bara några av problemen som har drabbat det här stället under första levnadsåren. Ja, det har varit lite större utmaningar än vanligt. Tjena. Ja, tack 17 för det. När de har kommit fram till, de har gjort sådana här planer då hur det ska gå, de har skickat in alla uppgifter och sådana här saker i någon sorts simulering, en modellering för vindkraften. En slags budget kan man säga. Ja, eller om det är någon, jag vet inte, men jag tänker, men en budget för hur det ska liksom fixas och göras. Och det är verkligen som det skulle bli jättebra. Och modelleringen är det inget fel på, det är bara att man skickar in felaktiga uppgifter i modelleringen. Ja, då är det ju svårt att få den att bli rätt. Ja. Skit in och skit ut. Ja. Ja, sammanslaget kan man väl säga att den gröna omställningen kollapsar. Ja, det är bara löjligt. Det är bara löjligt. Det är bara ett sätt att komma undan med pengar. Allt fler inser nu att så är det. Det är bara skit med alltihopa. Ja. Värmkraften faller ihop och jag vet inte. Alla de som har lurats på en elbil. Ja, det ska inte tala om. Rykten om vapenvila i Ukraina. Då rasar Wallenbergs Saab på börsen. Ja, här vill vi inte ha fred. Nej, absolut inte. Och det är väl lite grann med det bygget här i Karlskoga också. De vill inte ha någon fred. Vad kommer att hända? Vad kommer att hända när alla blir av med jobbet? Som har räknat med att ha jobb i hur många år som helst. Jag bara undrar. Ja. Sundsvalls Tidning skriver om att Arla återkallar filmjölk. Okej. Det står felaktigt att den är laktosfri. Alltså fan, klarar man inte av någonting. Den är inte ens neutral den. Nej, det blir skit av det kan jag säga. Sen har Sara lagt ut från Dumpen att hon har haft lite otäcka, eller de har haft lite otäcka sexchattar med en pedagog. Okej. Han jobbar på en skola i Borlänge. Flera barn har anmält den här karln för sexuella trakasserier. Men ingen har brytt sig. Men nu när Dumpen tog upp det, då fick han gå. Det var bra. Ja, han har i alla fall tagit sig tjänst. Sen undrar SVT Nyheter, precis som vi hade tidigare här en bild. Håller den gröna bubblan på att spricka? Puff. Ja. Pyspunka. Ja, men det är det. Den stora satsningen på Northvolt har mött kritik och nu är det make it or break it. Och då ska vi väl få se hur det gick när de åkte, inte hiss, skylift på Northvolt. Ett fall i 5 meter i skylift på Northvolt i Skellefteå. Nu anmäler ett elföretag ännu en olycka på batterifabriken Northvolt till Arbetsmiljöverket. Det gäller en olycka som inträffade på fredag den 13 september. En anställd på elföretaget arbetade på 20 meters höjd i en skylift när plattformen började sänka sig själv i långsam takt. Skyliften stannade 5 meter från marken och operatören växlade mellan olika hybridlägen för att hitta orsaken till felet. Då föll skyliften fritt de sista 5 meterna till marken.
Enligt anmälan mår operatören bra men är skakad av händelsen. Anna Byrén, P4 Västerbotten. Ja, och ingen fredag utan Jens. Nej då. Han skriver så här. Offentlighetsprincipen. Jag tycker det är ganska... Ja, men Jens skriver. Jag skriver. Offentlighetsprincipen. Vi stryker allt som är dåligt för andra att veta hos Energimyndigheten. Ja. Måste ju vara pinsamt. Sen skriver Riksrevisionen att det är osäkra miljardsatsningar på minskade utsläpp från industrin. Det är brister i planering, genomförande och uppföljning. Ja, och det var riskerar, modellen, vet du. Ja, och de riskerar att göra satsningarna ineffektiva. Ja. Hej hopp. Varför blir man inte ens förvånad för tiden? Om man ska bära ut brev, då ska man inte göra det i Sundsvall. Hundarna som en hund är det som jagar brevbäraren. Bo-Göran heter han också. Ja, han får ha baseballträtt med sig. Vi skrattar, men det är en pitbull som är grinig och snuten kan inte göra något. Fast det ser ut som en chef på bilden. Ja, men det är inte rätt hund. Nej, men det är klart man kan inte visa rätt. Nej. Det blir rasistiskt om man har rätt. Du vet, man kan få hugg på jobbet. Och i Sundsvall så har vi då Folkets husföreningen. De fick en chockhöjning av hyran, så då fick de ju tacka för sig. Sen dess har lokalerna stått tomma. Ja, men det måste vara bättre. Ja, det är mycket bättre. Ja. Det kostar inte kommunen något, för vi har kallställt. Okej. Den ekonomin förstod inte jag. Nej, inte jag heller. Och sen i Sundsvall så ska de höja lite grann på vatten och avlopp. 2000 extra för året i VA-taxa. Okej, vad bra. Jag fattar inte riktigt det här. Och sen förstår du, Sundsvalls tidning, de fixar krimpub. Det är glödhett intresse. Kvällen kommer att handla om gängkriminaliteten som skadar. Ja, det kan ju vara lite hett. Ja. De har skakat Sundsvall senaste åren. Krimpub, gå till kommunstyrelsemötena. Det går lika bra. Ja, det räcker väl. Sen Birsta, det är också Sundsvall. Ska de börja med självskanning på bolaget? Men de räknar inte med att svinnet kommer att öka. Det kanske minskar. Tror du det? Ja, men om de går igenom och stoppar på sig flaskorna så kanske de skannar av det direkt. Du tänkte så? Fickan. Jaha, vad har du i fickan? Ja. Vad vet jag? Ja, sen planerar de då gigantiska solcellsparker i Sundsvall. Och jag vet inte, men... Det här i Ånge vet jag inte hur det har gått, men det vill de ju inte ha något. Nej. De ihop de boende. Det vill de inte här heller. De vill inte det. Nej. Och du vet hur man brukar säga, ska vi ta in en konsult eller ska vi kladda till ett själva? Vi hade ju en konsult som utredde just lämpligheten för solkraft i Sundsvalls kommun, och baserat på historisk solstrålningsdata så anser man att det området kan vara just lämpligt för solkraft. Och de valde att ta in en konsult. Ja, men det är bra med konsulter. Ja, och du vet alla soltimmarna de har där. Ja. Men jag tänkte de får väl skotta lite grann också där uppe. Ja, det är klart de får göra. Ja, varför inte göra så här istället? Göra en parkeringsplats. Ja, alltså, får det där är en av de bättre idéerna måste jag säga jag har sett. Ja, men du måste ha solpaneler, så varför inte så här? Ja. Då kan man få skugga på sommaren och så slipper man att skotta eller sopa av bilen och skrapa rutorna på vintern. Det är perfekt. Superidé. Ja. Ja, sen är det förändrade skattesubventioner för solceller. Ja, men då blir det inga parkeringsplatser. Nej. Jag vet inte vad de håller på med. De ska försöka på något sätt att muta folk till att investera och våga. Ja. I Mariestad så har prästen varit och tecknat markupplåtandeavtal med Green Go Energi. Okay. Så återigen då så är prästerskapet ut och ställer till helvete. Ja. Så även i Marieberg eller Mariestad ska de få lite solcellspark. Stoppar de bytt ut i skogen. Varför inte sätta? De har ju hur mycket köpcentrum som helst. De bara sättet det för 17. Ja. Hur svårt kan det vara? Jag bara undrar. Ja. Sen i Sundsvall. Ja, men, vi bor inte i Sundsvall. Nej, men Sundsvall är roligt. Det kommer snart på Fors, ska du se, så det blir nog bra. Det var en liten razzia där i somras. Okej. Strippklubben Darling. Ja. Lite brister upptäckte de då. Ja.
Och sen kopplar de in Arbetsmiljöverket. Okej. För det var lite brister även arbetsmiljömässigt. Okej. Så nu är det nytt besked till strippklubben. Nattarbete förbjuds. Va? Så jag... Ska de strippa på dagen? Ja, det får ju bli på lunchen då. Ja. När Kalle och Gösta har liksom lunch. Och sen undrar jag adressen här. Är det någon som vill säga någonting? Tulegatan. Ja, sen har vi de som inte går på strippklubb då. De går på... Ovanliga aktioner. Ja, de har varit på Kronofogdens online-aktion. Sexdocka säljs nu av Kronofogden. Det är första gången som jag har utmätt någonting liknande. Ja, när Kronofogden auktionerar ut saker som beslagtagits hos skuldsatta, då brukar det oftare vara bilar, hus, klockor och vapen. Men när Mattias Lindgren gjorde en förrättning i Övik hittades den här sexdockan. Vi bedömde att den hade ett exekutivt värde, det vill säga att vi kommer att få in pengar om vi säljer den, så att då gjorde jag en utmätning och nu så har vi lagt ut den till försäljning. Dockan beskrivs som oanvänd och har tillbehör som peruk med mera. Och budgivningen ligger nu på drygt 7 000 kronor. Jag vet inte om det har skett tidigare, men i och med att den har ett högt värde då, så är jag inte förvånad att vi får bud på den. Det känns ju bra att det kommer att gå pengar till brottsoffer i just det här fallet. Det här är för jävligt. Alltså, ja men det här... Jag tycker det är helt osmakligt. Ja, visst är det. Intimprodukt. Ja. Vad tänkte de där? Jag vet inte. Hur viktigt är det med pengar? Ja, pengar är viktigt, vet du. Ja, jag trodde väl inte det var så jävla viktigt. Nej, någonstans Kronofogden. Där tycker jag 8 av 4 fick de för henne. Ja. Hoppas det var värt det. Sen så är det i Sundsvall. Ja. Kommunerna har skrotat sin kommunväxel. De inrättat ett kontaktcenter. Ett callcenter. Ja, det brukar man ju kalla det för. Men i Sundsvall heter det kontaktcenter. Det betyder att man i första hand inte kommer att bli kopplad fram. Du menar att de har inga call girls där? Nej, men de jobbar bara dag. Okej. De jobbar bara på lunchen. Ja, det betyder att man inte kommer bli kopplad fram till enskilda personer, säger de. Nej. Och det förstår jag. Efter att Kronofogden auktionerade ut så där. Nu var det väl visserligen i Sollefteå, tror jag, om jag minns rätt. Ja, det är grannen, tror jag. Jag vet inte. Nej, jag vet inte heller, men nära är det. Och sen förstår du så avslutar vi med att fler och fler får pengaproblem. Och det är en grupp som sticker ut. Kan du ana vilken? Jag gissade ju på pensionärerna, men det var det ju tydligen inte. Nej, det är de nya unga vuxna. De som inte är vana att spara pengar i en spargris utan bara sett dem som siffror. Ja, och de har väl kanske heller inte plockat med pengarna. Nej, de har inte tagit i dem. Nej, de har plockat med ett kreditkort eller kastat med en telefon och swisha. Nu sitter de där med hur mycket skulder som helst. Det var nog meningen. När de avskaffade sparbössorna. Ja, visst. Ja. För någon annans vinning. Nu ska vi se. Nu har vi en liten fråga här. Nej, vi börjar inte. Det plingar. Ja, det plingar lite. Filmen var inspelad, det som vi har gjort hittills. Vi undrar över det här med P. Diddy och alla kändisar som kommer upp i rampljuset. Det är väl fel att säga, men kommer upp i rubrikerna. Och allt skumrask de har hållit på med. Ja. Är det som den här Q-posten sa att är det här som ska få folk att vakna till och inse att det är mycket ruttet här i världen? Att hela den biten åtminstone är totalt vidrig. Ja. Jag ska bland annat kupera också. Ja. Ska jag göra. Har så mycket för dig så. Så hur är frågan nu då? Jag undrar vad universum har att säga om kommande gäller musikindustrin. Hollywood. Som ett efter det här med P. Diddy och vad som kommer att hända. Riddare i mynt. 6 i bägare. Ågren i svärd. 9 i stav. Dam i stav. 3 i bägare. Och 10 i svärd.
Det kommer inte att gå fort. Nej, det kommer det Men inte det göra. kommer att stadigt gå till... Delas ut lite och taget så här. Vi får veta lite mer och lite mer. Jag hade hoppats på tornet eller någonting sånt här, men... Nej, men det är nog för tidigt faktiskt. Men det är på målrakan. Det här är... The Battle är liksom på slutspurten helt och hållet. Och det är den där som inte egentligen behöver oroa sig så mycket. Nej. Men frågan är vem det som inte behöver oroa sig, det vet jag inte riktigt. Ja, P. Diddy har nog inte mått så bra. Det är ju ändå så att det är framgångar, tänker jag med det där kortet. För det är ju ganska fint sällskap här. Och alltså det är ju på gång. Helt klart är det på gång. Men jag hade hoppats på att det skulle kunna se ut som det gick. Här är i varje fall en viss typ av kapitulation. Ja, det är det. Och dam i stav då och står ju för en, det är ju sanning och rättfram sanning. Ja, rättfram sanning. Och intuition har hon också från katt. Jag har ingen katt, men jag har lite intuition. Jag vill ha en katt. Ja, jag med. Lite stridigt. Nu jäklar, säger han. Riddare i svärd. Nu kör vi. Ja, det gör vi. Inte så sakta. Inte så sakta. Nej, jag kör lite snabbare. Och det här kommer att vara till hela världens glädje. Ja, de finns väl över hela världen de här. Ja. Eller de påverkar hela världen. De påverkar hela världen. Visst gör de det. Det har snickrats på ett länge. Har det? Avslöjande, tänker jag. Jag tänker avslöjande. Ja. Det kommer fler överraskningar. Ja, det kommer paket. Det kommer fler överraskningar. Ja. Det är inte klart än. Nej, men nej. Det här hör ihop med uppvaknande för många. Det gör det. Jag måste ta ett till. Bara för att jag vill. Ja. Lite stridigt blir det i varje fall. Bråkas lite hit och bråkas lite dit. Ja, men det är klart som fan det här med Kardashian och allihopa. De har ju, det såg vi ju, de sitter ju ihop med varann hela högen. Hela bunten. Så det kommer ju vara jättetufft. Eller det har det ju redan varit. Vi får se det spelas ut nu bara. Jag tänker på den här. Visst är de som säger att den här kortet också står för så kallade partysubstanser. Som där som man pumpar ur barn. Ja. Att det kanske är sånt som kommer att komma också. Absolut kan det vara så. Jag tänkte att det kanske inte behövde vara det just i det sällskapet. Men det är klart att det har ju med det att göra också. Ja. Så är det ju. De håller på med alla möjliga äckelgrejer. Inte bara barnoljan. Nej. Men världen här också, det är ju liksom ett litet avslut. Så att det rullar nog på. Men det kanske inte går så fort som man kanske skulle önska. Nej, om man kunde få ett datum. Jag tycker det är lite dåligt. Ja, det är dåligt. Det är skitdåligt. Nej, men det är som det är. Det är som det är. Hörrni, tusen tack för alla goda kommentarer. Tack, för att ni lyssnar och tittar. Ha det gott! Ja, hej hej! Hej hej!